Helena har katten Solveig, som är en huskatt. Lotta jobbar som veterinär på Agria dyreforsikring i Sverige och har lång erfaring med dyrehälsa. Sammen ska de ge dig några enkla tips om hur du kan förebygga skador och sjukdomar på katten din. Hvis du regelmässigt checkar katten din och ser, känner och lukter på den, är det lättare att tidigt uppdaga om något inte är som det ska. För att veta om något är onormalt med Solveig så är det bra att veta vad som är normalt. Och det lär du dig genom att regelbundet känna igenom Solveig. Kanske varannan dag eller rent av dagligen. Titta på nos och ögon. Det ska inte rinna något från ögon eller nos. Och ögonen ska vara klara och fina. Ibland så kan du se att tredje ögonlocket eller blinkhinnan kan åka upp precis inne vid kanten här. Det kan de ibland göra när de är trötta eller har gått ner i vikt. Vi tittar ner i öronen. Rena och fina. Men katter som är utomhus mycket kan lätt få öronskabb. Och det brukar yttra sig i en intensiv klåda runt öronen. Och tittar du ner i öronen så ser du att det är ett svart, nästan som kaffesump i öronen. Vi ska se om vi får titta i munnen. Det får vi. Och hon har jättefina tänder och inga tecken på frakturer som kan hända. Slemhinnan ska vara rosa och fin. Och det ska framförallt inte lukta illa i munnen på katter. Fortsätt känna nerut efter halsen. Känn efter svullnader, avvikelser. Katter som är ute kan hamna i slagsmål och få bitsår och därmed också bölder som behöver åtgärdas. Fästingar sätter sig ju lätt i det här området också. Finns det ett sätt hur man kan förebygga fästingar på henne? Ja, det gör det. Det finns dels fästinghalsband och dels spot-on och spraypreparat som du kan köpa på apoteket. Och var väldigt noga när du väljer ett preparat att du väljer ett som är avsett för katt. För fästingmedel avsett för hund kan katter faktiskt dö av. Ska se om Solveig är medgörlig. Vi känner vidare ner på benen, under magen. Fortsätter bak på benen. Titta gärna till på tassarna. Se att klorna ser fina ut. Kan titta under tassarna så här också. Passa på och känn på hullet. Du ska ana revbenen precis på henne. Se tendens till en liten midja. Och när det är som med Solveig att hon har ganska mycket päls så är det viktigt att känna. För med blotta ögat så kan det vara svårt att uppfatta hur det är egentligen. Lyft på svansen. Titta runt analöppningen. Finns det några svullnader där? Inget tecken på diarré till exempel. Ingen flytning från vulva. Känn ut efter juverraden på hundkatter. För här bildas det lätt juvertumörer när de blir lite äldre. Och de behöver man åtgärda för de brukar vara elaka. Finns det något sätt jag kan se på om Solveig är sjuk eller inte riktigt mår bra? Ja, katter är ju lite luriga, men jag brukar ha som hållpunkt och se upp för avvikande beteenden. Att de väljer nya platser att ligga på till exempel. Väljer att inte hoppa upp där de tidigare inte haft några problem att röra sig. Se hur mycket hon äter och dricker. Alltså, de flesta djur som blir sjuka, ja, det minskar ju törst och aptit så att det kanske är lätt att notera, men det är också så att vissa sjukdomar förlöper med ökad törst och aptit. Så att det är bra att veta vad som är normalt. Husk att check regelmässigt kattens ögon och öron, tänder och klör, hud och vikt. På Agrias YouTube-kanal finner du flera filmer om hur du kan ta vare på katten din.